från Lärd- och bilrådsspecialisten. I det här YouTube-klippet tänkte vi kolla vad som går att göra rent med ånga. Går verkligen allt att göra rent om man visar på TV? Eller är det bara bullshit? Tänkte vi testa, så kollar vi hur det går. Nu kör vi! Tänkte att vi börjar med den här fälgen. Vad ser? Detta är bara damm. Det borde vara väldigt lätt för den att få bort. Vi provar. Att vi provar här först. Här är det bara damm. Det går inte bort. Vi provar ju så här. Nu gick det bort lite. Men det var ju bara att jag gnuggade. Vi provar här. Här var mycket. Det är inte så bra. Om vi testar och vi testar en annan sak istället. Vi testar på bilen. Så ser jag på de här dörrgångarna. Är de också väldigt skitiga. Nu har jag faktiskt lagt på lite avfettning på de här och ser ifall det blir lättare. Vi provar. Går inte. Nu gick det faktiskt lite bättre. Det som är här är rost, så jag kan inte få bort. Lite grann. Men så bra var det inte. Tänkte vi testar. Vi har lite här inne med. Ska se om vi kan se någonting. Här har vi. Testa först. Ska vi testa och gnugga först då. Se. Borde ju lossna. Annars är den ju dålig. Nej. Den sitter kvar än. Jag tror vi kan dra den här slutsatsen att den är skit. Ja, så vi tar över den här. Den skrotar vi. Ja, det var detta YouTube-klippet. Allt det gick åt skogen. Men så är det ibland när vi testar. Så är det ibland när vi testar. Så just du som tittar nu, glöm inte prenumerera och trycka tummen upp. Lägg jättegärna en kommentar vad ni tycker. Och så glöm inte ringklockan, så hörs vi till nästa gång. Ha det bra! Hej då!